Ja, då säger ni. Och vad gör ni nu då när jag kommer och stötta? Fyrar ni fin på mig? Ja, det tycker jag nu ni filmar fin på mig. Och det är så roligt. Fara, stanna! Du Tabish, Tabish. Kom Fara! Kom hit! Kom hit! Kom! Kom! Jag heter Landa Karlsson. Aha! Vad heter den? Jak się nazywa nasz pies? Jak się nazywa nasz pies? Jak się nazywa nasz pies? Uf. Pokaż jak skaczesz. Oj, brudna ręka. Bro. Poczekaj, Bianka. Dobra, kończę.